fotbollen idag handlar mycket om att ha kontroll. Alltså kontrollera både försvarsspelet men även anfallsspelet. Och att då kunna spela en passningsinriktad fotboll med korta pass, med många bollberöringar, med många spelare inblandade, gör att du skapar en högre kontroll. Och det är så som världsfotbollen ser ut idag, och det är viktigt att vi i lilla Sverige hänger med också. Om man nu ska hitta några mörka moln, så har jag sagt vid något annat tillfälle att vad som vi måste bli ännu bättre på, det är ju att våra spelare individuellt tidigare får speltid när man tar steget ifrån Sverige till övriga klubbar i Europa. Vi är mera framgångsrika som lag än så länge än att vi har kontinuerlig speltid på enskilda spelare. Nu spelar Ludvig Augustinsson Champions League exempelvis, och Carl Strandberg hoppar in och så vidare. Vi behöver fler sådana exempel, då är vi riktigt på gång, och jag tror att det kommer. Bakom U21-framgångarna ligger enligt Håkan Eriksson en långsiktig satsning på ungdomsfotbollen och tränarutbildningarna. Dessutom en ökad tillgång till konstgräsplaner. Och så får vi inte glömma en envis tränare som ogärna lämnar något åt slumpen. Ja, jag tycker nog att jag är kanske lite både så som människa och tränare. Att jag vill ha kontroll på läget, koll på läget och lämna så lite åt slumpen som möjligt. Och så får man balansera det så att man inte blir rigid eller man känner sig för hemma. Det är ju balansgång man får ha hela tiden. Att en spelare ska känna någon slags konstnärlig frihet och få utnyttja sitt bästa. Men ändå göra det inom ramarna som jag kommer överens om för dem. Om vi som lag kan tänka på samma sätt i en given situation, så agerar vi någon tiondel snabbare än vad motståndaren hinner uppfatta det. Och det är det fotbollen handlar om idag. Att minimera tiden för beslut och ta så många rätt beslut som möjligt under en fotbollsmatch. Snart är det han själv som måste fatta ett stort beslut. För efter EM i Polen går Håkan Erikssons kontrakt ut. Och just nu håller han alla dörrar öppna. Klubblag, landslag, Sverige eller varför inte utomlands. Jag skulle vara väldigt intresserad av att se vad ett svenskt ledarskap, framförallt vårt sätt att spela försvarsspel, som skiljer sig lite grann här uppe i Norden mot på kontinenten. Skulle det gå att applicera i en annan liga, och skulle man kunna vinna stora fördelar om man fick en spelartrupp med sig att göra det? Man måste ha sådana visionsmål för att bli triggad själv, tycker jag. Och sen hur mycket då som stannar vid drömmar och till verklighet är en annan sak. Men den dag man slutar att drömma och vision, då tror jag man skrumpnar ganska snabbt. Och jag är en drömmare på det sättet.